Ja, välkomna. Presskonferens efter Göteborg AIK 02. Rickard Poja på plats. En kort resumé, eller vad kallar vi det? Sammanfattning av herrarna. Rickard, du börjar. Varsågod. Ja, nej, vi gör en bra match tycker jag. Ni ser lite olika ut första halvlek. Spelar vi i många stycken jättebra tycker jag. En svår match, vi kommer från ett derby, fullt hus, och sen åka ner hit och veta att IFK Göteborg kommer att vara laddade och taggade till tänderna och gjort sin läxa väl. Och med de förutsättningarna så tycker jag att det är jättebra, första halvlek, andra halvlek på ett sätt också. Vi har lite trubbel en period i första tredjedelen utav den skulle jag vilja säga, men vi var på väg in i andra tredjedelen, inte första, andra halvlek. Men fick lite styr på det, och det var viktigt. Så att vi, trots att de fick mer initiativ, så lyckades vi hålla dem stången ganska väl. Så vi är jätteglada för den här och inser att vi har en stor utmaning nu. Att redan på söndag åka till Gävle och ta dalkur. Tack Ricka. Poja, varsågod. Ja, första halvlek är inte så bra som vi vill alls att det ska vara. Det är en svår avvägning där. Vi har kommit från två raka matcher där vi tidigt i matchen och har tappat boll i väldigt utsatta lägen och blivit kontrade och släppt in fyra mål den vägen. Så när man möter det laget som kanske är bäst av alla på att straffa, så blir det ju lätt, det blir ju väldigt mycket så att vi vill vara försiktiga i vårt anfallsspel och inte ta de riskerna. Fördelen med det blir att vi inte kostar på oss lika många omställningar. Den stora nackdelen är ju det att det inte blir något etablerat anfallsspel överhuvudtaget. Det blir ju att vi får slå lite mer direkta bollar när vi inte känner att vi vågar sticka in den, och det blir en tacksam matchbild för AIK. Jag tror att vi hade köpt den matchbilden mer om det vore för att de får komma runt där i 24 minuten och göra 1-0 när vi tappar bort Sebastian Larsson, och när han tar sin djupledslöpning som vi har pratat om, och vi följer inte löpet, så får han sikta in inlägget. Och då blir den matchbilden jobbig för oss. Och AIK får ju såklart ännu mer luftet utav det i första halvlek. Sen tycker jag andra halvlek, när vi pratar i halvtid om att flytta upp positionen som Rickard säger, och framförallt våga spela mer, att vi etablerar ett större tryck. Trots det så uteblir de här stora målchanserna, och det kommer helt enkelt av i andra halvlek att vi inte är tillräckligt skickliga idag, samtidigt som AIK är väldigt, väldigt bra. Det är ett väldigt bra lag vi möter, och det man ändå kan säga om spelarna att det är att de verkligen försöker där ute. Det kan ingen klandra dem för, att de inte försöker och kämpar med allt de har. Men det räcker inte. Tack Poja. Frågor till herrarna. Poja, en steg i båten matcher. Hur ska ni vinna här? Ja, det som är problemet är att vi har haft matcher där vi har varit bättre än våra motståndare, och definitivt inte matchen idag, men andra matcher som vi istället har kryssat. Och nackdelen när det blir så är att du sen möter lag som är riktigt bra, som Häcken borta och AIK, och så förlorar du dem, och då känns det som att du har varit skitdålig i 8 matcher, men det är inte sanningen. Utan vi har haft många av de matcherna där det har varit klart bättre än våra motståndare, men inte har vunnit. Och så nu möter vi lag mot både Häcken och AIK där vi kan erkänna att vi är numret mindre. Men det betyder inte att vi inte har någonting att säga till om i Allsvenskan. Det handlar om att återgå till det vi vet att vi har gjort bra och försöka få fram det så mycket som möjligt. Och första rannan är rätt med direkt av lyfter och sådär. Den bollar i luften väldigt mycket på Robin. Inte så mycket att man söker fötter på honom. Chippar och sådär. Nej. På Robin, nej. Den passningen är blockad många gånger. Alltså in till Robin framför deras treback. Det är den bollen som vi däremot kunde slå med, och som gav en viss effekt. Det är ju där mot deras vänster wing. Och försöka få fast bollen där. Det är väl det som hotar mest. Och vi är ju nära faktiskt att få Emil Ren i första halvlek också på ett friläge. Men förutom det, precis som du säger, när det blir långa bollar mot Robin, det är inte i syfte först och främst för oss liksom att oj, nu sätter vi den på Robin och sen så kommer han ta Per Karlsson i luften, utan det handlar mer om att vi inte vill spela in den för att kosta på oss ett omställningsmål. När du har bytet och tar ut Robin och sätter in Tobias, du var aldrig inne på att behålla Robin på planen? Nej, Robin är skadad och
som det ser ut just nu så är han ett stort frågetecken för kommande matcher, så vi får se. Som jag sa, som det ser ut just nu så ser jag... Ja, men jag tänker på vad det är för typ av skador. Det är svårt att säga. Rika, du fick frågan för någon vecka sedan här om att Tarek varit bra men inte gjort sina poäng. Nu vill hända lite saker. Vad betyder det? Verkligen. Verkligen. Det var bra att göra poäng. Helt rätt. Nej, det är bra. Får jag se på situationen? Ni ligger 12 och 5 poäng ner till kval. Vad ser du på? Ja, att det är ett tufft läge såklart, men vi har vetat om läget ända sedan i somras. Att det inte tal om någonting annat än att slåss i den delen av tabellen. Vi vet exakt vilken utmaning som står framför oss. Sen som det är för alla lag i den delen av tabellen så kanske det inte alltid att det står och faller med en vinst mot AIK för att hålla sig kvar. Utan det är ju framförallt i andra matcher. Varför vi ville vinna mot AIK idag är dels för att ge oss ett gynnsammare läge i tabellen, men framförallt för våra fans. Det är de man tänker på mest, det är de spelarna tänker på. Och den delen av våran klubb idag som var på hög allsvensk nivå, det var ju de. Och det gör ju att man skäms lite om man mår dåligt framförallt för deras skull. Och det var framförallt därför vi ville vinna matchen idag. Med det sagt så betyder det inte att vi liksom... Vi vet att vi kommer komma matcher där vi ska visa att vi kommer spela i Allsvenskan nästa år. Och det vill säga, läget som ni är i så traditionellt och normalt så brukar det vara att man spelar den enkla fotbollen. Man skickar upp och tar en stor kille på topp och så. Ni har inte tillgång till det redskapet, vilka utmaningar ställs du inför? Ni måste spela fotboll. Det är en jättebra poäng och det är lite så det är att... Att i vissa lägen, eller framförallt till exempel i vissa slutforceringar, så känner vi liksom att det finns den enklare vägen. Och vi är inte naiva så att vi inte tror att vi ska kunna kompromissa med det. Men precis som du är inne på, vi saknar de spelartyperna. Och det gör att vi får välja en annan väg och försöka göra det så bra som möjligt. Sen får man trumma på det och ta olika risk, likt vi gjorde idag. Men våran väg det är ju att hålla oss kvar i Allsvenskan genom att vara bra i vårat spel. Och jag vet att det låter som att efter en förlust mot AIK Häcken att det kan bli svårt, men så är det. Vi har visat i många allsvenska matcher att vi kan vara bättre än dem och ta 3 poäng den vägen. Det finns ingenting som ser att vi inte kan göra det i de kommande matcherna. Märker du på dina spelare på något sätt att de tills av stunden liksom med situationen som är sådär? Jo, men alltså, det är ju klart att de inte skuttar av glädje just nu. Det är självklart, framförallt så vill alla vinna för fansens skull idag, men våra spelare vet också exakt vilken utmaning vi står för och det gäller bara att byta ihop, släppa den här förlusten och rikta blickarna vidare mot Hammarby. Det finns ingenting annat och det har vi varit bra på att liksom koppla bort och sen gå vidare. Det är en elitspelares vardag. Är Tobias redo för spel från start mot Hammarby? Nej, alltså idag, det är svårt att säga som en av de två, men idag är han ju inte redo för 90 minuter. Så vi får helt enkelt se vad vi kan ställa upp på måndag. Eller? Fler frågor? Vi är nöjda. Tack Rickard, tack Poja, tack allihopa.